Jag heter Ulrika och jobbar som jurist på Försäkringskassan. En av anledningarna till att jag sökte mig hit var för att få jobba med kvalificerade och roliga arbetsuppgifter. För det är väldigt viktigt för mig att känna att jag utvecklas i mitt arbete. Idag jobbar jag med övergripande regelverk, förvaltningsrätt, offentlighet och sekretess och IT-rätt. Jag deltar också ofta som juridisk expert i olika utvecklingsprojekt och arbetsgrupper. Och det är jätteroligt. En stor utmaning med jobbet är såklart att förstå och analysera komplexa juridiska frågor. Men också att kunna uttrycka sig bra. För att vi jurister levererar tydliga underlag med hög kvalitet. Det är ju själva förutsättningen för att Försäkringskassans medarbetare ska kunna fatta korrekta beslut. När jag kom hit så slogs jag av hur hög kompetensen är av hur många skickliga och välmeriterade personer som jobbar här. Det är en väldigt trevlig och hjälpsam stämning och ett bra arbetsklimat där vi får mycket uppskattning internt. Ja, jag tycker att Försäkringskassan är en fantastisk miljö att komma in i.